Välkomna tillbaka allihopa till en ny video på min kanal. Idag ska vi testa ett spel som heter Dauntless. Det är ett gratis spel via Epic Games. Vi ska lira tillsammans med Skäggfobi. Så om ni inte redan följer honom, gå gärna in och kolla hans kanal också. Det jag vill att ni gör innan också är att ni klickar på tummen upp för denna videon och ger den en chans helt enkelt. Det är inte Fortnite denna gången och jag är ledsen om ni blir besvikna, men det är alltid roligt att testa nya spel och se vad som kommer. Som jag sa, det här är via Epic Games. Det betyder att de även har en supporter creator. För det finns skins i spelet. Så vill man köpa skins i detta spelet så får man gärna det. Då får man gärna använda Jawstank i Supporter Creator. Vet inte om jag nämnde det, men spelet är gratis i alla fall. Jag tror jag sa det i början, men återigen. Det är free to play och det är bara att ladda ner och installera och köra ifall man vill det. Välkommen in, Skäggfobi. Hello! Nu ska vi välkommen då... in, Jaws. Ja, tack så mycket! Vi tänker att vi ska försöka reagera tillsammans på... För vi vet om att det är en cutscene i början bara. Så vi tänkte vi kör den ihop och klickar samtidigt. Så är du redo? Ja, jag är redo. Vi klickar på 0. 3, 2, 1, 0. Wow. Oh, spännande. The Shattered Isles. A sky full of adventure and glory for the bold few who rise to the challenge. Vad snyggt det. Ja, det är sjukt snyggt. Jäklar. Some say the behemoths. Det är lite Fortnite grafik i det. Mm-hmm. We're going to prove them wrong. We are. Det är lite åt det comic stilen typ. For the hunt. Mm. Oh. Yeah, character creation. Ja. Maskuline body ska jag ha. Vad sa du? En maskulin kropp. Ja. Vi ska faktiskt spela skägg den här gången. Round square. Yes. Rött skägg. Okej, det finns ju mig här. Det finns ju mig här. Det gör det. Ja. Jag kommer inte vara som mig. Iris pupil. Alltså du kan ju fan ändra allt. Jajamän. Jag ska mascara i alla fall. Man kan byta så att man byter typ färg på bara ena ögat sånt med. Japp. Yep. Wow. Ja, jag är klar. Det finns ju något som heter, vad heter det när man har ett grönt och ett blått? Finns det något? Ja, och det är så jäkla häftigt. Det är skittufft alltså. Ding. Heterokromi. Ja, fick vi svar på det. Mm-hmm. Heterokromi. Mm-hmm. Heterotatatatri. Let's go. Mim blir riktigt så här. En blond brud liksom. Så det ska vara. Ögonbryn skiter fullständigt i, näsan nej, mun nej, öron nej, jaw nej, smink, face paint finns det eller? Men what about jaws? Ja, så blir skit bra. Det kan hända att det kommer en till cutscene nu. Eller jag tror att jag gör det. Ja, ja. Jag är med. Så att räkna ner igen nu. Jaha, men vi måste klicka i så fall. Jag har tryckt på att gå vidare nämligen. Ja, ja. Sorry. Are you ready to enter the Shattered Isle? Mm-hmm. Yes. Ja, ja, ja. Nu laddar det. Ja. Jag laddar rätt länge dock. Mm-hmm.
Nu kom in. Sen tror jag att vi måste göra introt själv först innan man kan gå in i party och sånt. Ja, det kanske. Tutorial. Mm. Jävla vilket svärd! Mhm. Och det där är bara första. Cutscene. Jag har inte sagt vad det är för spel. Det är ett FPS-spel. Om jag förstod det hela rätt. RPG? RPG-spel var det, ja. Inte FPS. Alltså, du är inte ett RPG att du skjuter med en RPG? Nej. Inte som i Fortnite. Nej. Take your position, Rook. Kaffe. Ja, så gött. Listen up. I don't train failures. It's not worth my time. Det är så otroligt snygga videos. Ja, det är det verkligen. There are more behemoths turning up on the frontier every day. And like it or not, you lot are all that stands between them and the good people of Ramsgate. The people who pay me to make sure you know your axe from a pole in the ground. Vart är du någonstans? Kaptenen står och kör skeppet. Today's the day you prove you can all be let off the leash. I'm not going to be waiting for you at the drop zone. In case things go wrong. Ja, när han pratade här med henne. Det var jag precis vid nu. Jarro! Nu händer det grejer. Ja. Nej. Ramlar du ner? Ja. Man räddar henne och sen faller va? Det som är coolt är att hur du gör din gubbe så kommer du se ut i cutscenen. Mm, det är ju astufft ju. Det som är coolt också var att hon inte tog någon skada överhuvudtaget från det fallet. Eller hur? Det ser ut som det laggar lite i Streamlabs. Jag hoppas inte det. Det står inte att det droppar några frames i alla fall. Nej, jag ser också lika i min. Så att, jag tror att det ska funka. Vi måste göra fieldrepairs och refill the aether traps if we're going to get back to Ramsgate. That's where you come in. We spotted a rogue gnasher on your island. Det är alltid lika spännande att veta om man har ställt in ljudet rätt. Mm, verkligen. And listen, if you need advice, don't hesitate to call. We'll kick the radio on for you. You landed close to a behemoth recruit. Strike now, or you'll never get off that island alive. It's time you were on the move. Options, direkt. Take a moment to check out your surroundings. Motion blurs, nej tack. No. Jag tänkte på controls sensitivity. Mm, den var ganska hög. Ja, den är lite grann. Oj, ja. Finns det fall damage? Nej, det är inte vad jag vet, för du kan hoppa ner här. Jag hoppar ner nu. Ja, jag gjorde med det. Jag äter blad, eller plockar löv. Det var samma. Ashleaf. Skyblom. Oh, fiender! Jävlar, har du klickat? Ja. Ah, kom igen. Frågan är om man måste sikta eller om den attackerar av sig själv. Mm. Det har jag inte riktigt tänkt med på heller. Oh! Behemoth. Jumping! Och sen ni som kollar nu då, nu kör vi tutorial. Så förhoppningen är ju att vi ska kunna gå med i party sen efter. Ja. Vi är klar med den här tutorial. Åh, det finns specialattack med.
Jag står och slår på fel håll bara. Jag slog av svansen på den här. What? Ja. Jag trycker på fel knappar ju. Aj. Nej, jag... det går inte att dodga när man är mitt i ett slag. Nej. Au! Nej. Healing potion. Ja, men healing potion. Det är snyggt med dodgingen och sånt. Ja. Alltså det påminner så otroligt mycket om Facebook säger jag, om Fortnite på grafiken. Ja, det är ju lite så. Ooh. I took him. Nice. Nej, what? Nej! Det gjorde inte alls det. Jag levlade upp, men han dog inte. Nu, frågan. It's not down, what the heck? Jag fick det visst in. Nu så. Det är nu då. Jäkla massa HP alltså. Mhm. Au. Så ja. Freaking finally. Yay. Flaring. Det verkar inte vara olika klasser då, som sagt. Inte nej, än i alla fall. Inte än i alla fall verkar det som. Men du lär ju... Det fanns ju options som är ranged attacks. Ja, ah, just det. Dauntless. Just a flare. Oh, jag kommer till staden. Nice. Jag väntar på dig i staden så får vi party up direkt, tänker jag. Ja, det tycker jag. Det står Dauntless nu så jag är nog där när som helst. Ja, det är en kort cutscene in till staden. Ja, boy. Should be seeing the city any minute now. On an approach course to Ramsgate. Alltså jag kände så här, detta hade jag velat ha som MMO. Ja. Faktiskt. MMORPG är ju att det fetaste. Oh ja. Smell that fresh Ramsgate air. Online friends. But don't spend too much time enjoying it. Cat needs every slayer to get back in the fight as soon as they're able. Aha, kolla här ute. Heter den? You've proven you're up to the task. Everyone in Ramsgate is looking for her to quit response to this behemoth search. And that doesn't leave any of us a lot of downtime. Jag håller på att prata med kaptenen. So meet her there as soon as you can. Oh, man kan ju en guild. Hey, nice. Be a full-fledged slayer in no time. Så ja. Vad är du nu då? Jag står här där man började, så jag tänker att... Är vi inte på samma då? Jag vet inte. Nollan. Two friends online. Wake for BS come online, you departed from Ransky, blah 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 blah. Ja. Vad fan är friends då? Du, får man upp friends? Ja, oh. Nej. Dauntless in the city.
invite to party. Nu frågar jag vart det är någonstans. Där! Ser du mig? Hur accepterar jag party-inviten? Kolla, oh. Oh, ja. Oh, oh. Accept. Oh. Det står add epic friend. What? Jag är friends redan. Fick jag... Nu! Det här är ett hunting party. Tydligen. Nice. Oj, oh. In-game! Ja, yeah. Vänta. Kan jag muta mig själv? Jag kan muta dig. Sådär. Ja, bra. All right, vad står du nu då? Jag ser inte dig. Kan man ha en karta? Nej. Jag är ju här inne i stan, mitt i... Alltså jag står vid hon, Catherine Sorrel. Eller vad hon heter. No idea. Hon som är questet. Jaha, jag springer dit. Det gör jag också. Gör du det nu? Ja. Prata med henne. Undrar om det kan vara att vi inte ser varann här förrän vi går in i ett riktigt hunting party. Kan vara så. Vi gör hunt pass item. Speak to cat. It's been a minute. Never stop fighting. Been a minute. Never stop fight. That last batch of healing. Don't forget to check on your hunt pass progress. Vem fan är cat då? There you are. The hunt pass. All right. Claim your reward. Dazzle a behemoth for me. Level up. Vänta nu, vart har jag quest då? Det ser man ju uppe på den här radarn. Där har vi ett quest. Och här köper man dice och skins, antar jag? Ja, craft a gnasher cap. Okej, okay. Let's do. Vad hittade du i questloggen? Kolla upp där du har högst uppe på skärmen. Mm. Så har du ju sån här, vad den heter, north, south, east. Ja, kompass. Kolla runt där så ser du ett utropstecken efter att ha snackat med hon. Då ska du upp till en Moira Hagsketter. Yes. Crafting. En gnasher. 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 En gnasher. Create. Weapon cards unlocked. Oh, vilka coola vapen. Oh. Varför kan jag inte create den då? Ja, jag vet inte. Oh my lord. Man var tvungen att hålla in knappen. Frick on a stick, vilka coola vapen. Är det så? Ja. Men vad ska jag ha för något? Vill jag ha svärd? Vill jag ha mace? Vill jag ha två? Hey there. What's up? Är det på hon också? Nej, den är inte så. Nej, bredvid är det. We'll talk again. Bara någon. Måste ju ha en inventory eller något eller? Ja. Tycker jag. Tycker det. Yes, friend. Can we talk? Always good to see you, friend. Damn. Weapon cards unlocked. Noise. What can we do for you? Crafting. Oh my lord, vilken yxa jag har. Alltså det är inte ens normalt. Men du kan göra svärd, yxa, tvåhand, yxor. Ja. Oh. Jäklar. Vad oh, fan. Handpass. 5 damage versus enraged behemoth. Behemoth. Mhm. Vi kör så här. Mhm. Oh, jäkel, vilket svärd. Så där fanns equip med, ja. Perfect. Glöm inte att ta på dig mössan med du gjorde.
Nej, jag har gjort det. Ja, det var. Craft Raging Blade, ja boy. Är det något? Bronze Slayer Core. Oh. Jag fick en common. Jag måste lägga in min support creator här. Ska du köpa skids? I need to. Jag brukar ju testa spelen innan man köper någonting med skägg på. Vi köper innan man testar. Jag är fortfarande nyfiken på vad ens inventory är liksom. Ja. Men nu har vi någon quest nu, eller vad är frågan om? Man kan göra emotes också. Oh, nice. Jaja. Ja, det är nu man skulle vilja veta då. Inventory. Ah! Escape, loadout. Eller också. L. Ja. Nu ska jag jaga Blaze Behemoths. Let's do. Start hunt. Ja, då kommer jag få den också, tror jag. Borde jag få i alla fall. H har du... Nej, det är Finding Slayers. Skip matchmaking eller cancel matchmakings. H. Okej, jag är med. Jag tror att man måste vara fyra i party. Ja, det är så. Och L hade vi loadat, ja. Go now. Och personality. Twitch Topaz. Jag undrar om man får... Har du tryckt att du tar go? Jaha, nej. Jag bara, fan, kom du in utan mig? Det är ett jawstank. Yay. A yeet! Yeet! Ready up, Moth Seraph. Åh, det här är spännande. Det här är coolt. Mhm. Och vi har olika vapen allihopa också. Det här var lol. Ja. Och så min yxa är så otroligt överfet. Åh, jävla stor. Vad snygg du är. Alltså, kolla yxan. Kolla yxan. Den är helt brutal. Vad är de här grejerna på marken? Open men. Vad stod det? Jag missade. Det ser jag heller. Men om man ska plocka upp massa sånt här för att crafta med sen. Ja, men typ. Han är på en sån... snubbe här borta. Ja, det är lite off-styrning ibland, tycker jag. Åh, oh, jäklar vad seg mitt vapen här. Au! Au! Oh my lord, vad mycket skada jag gör. Vad ligger du, eller vad gör du? 506 i krit. Ja, men det är nog vanligt. Samma för allihopa, tror jag. Tror du? Ja, jag fick med det nämligen. Men mitt vapen är så sjukt segt. Oh, du fick smaka där, du. Japp. Ska jag hugga av hans svansen? Gör det. Rulla. Oh, jag rullade in i han, men... Exorcist weapon. Ja, man måste vila med, man har... Ja... Oj, va? Man har stamina, typ. Jag kastade mitt vapen på Q. Ja, men det är din specialattack då, ju. Ah... Fan, vad coolt. Och man kan hoppa och slåss också. Aj! Och man kan hugga ner träden! Det här är ascoolt, ju. Alltså, jäklar. Om man hade träffat honom. Ja. Okej, man missar stamina när man missar, tror jag. Jaha. Där försvann en del av svansen. Oh.
Kom igen nu, gubbe. Men jag undrar om det är en vanlig mobhunt. Alltså då är de ju riktigt starka alltså. Ja, alltså i trailern så får man ju se så här helt sjuka bossar. Så helt sjuka. Ja, men sluta springa så jävla mycket, stå still. Ja. Ah, det är som en boomerang i min specialattack. Ja, så det. Vad är det här? Kaststjärna. Aj. Du kan heala vid de här ventsen också där borta. Asså? Ja, om du står här och trycker E så healar du. Hej! Ska man då ha pots till? Ja. Ah, jag missar ju. Närmare då. Vad är det här då som lyser? Jag tror att never mind. Aj! Jag klickar på fel knapp. Kom igen, jäklar vad HP han hade. Han har ju hur mycket HP som helst, känns så. Kommer han tillbaka? Rätt i smackskallen där. Nu så. Lesser membrane slain. Okej, det var en lesser alltså. your rank A. What? Jag fick S. Vad är S för något? Är det här dåligt eller? Noob. Snoob. Snoob. Loot får vi också. Oh, nice. Embermane hide. Ah, oh, coolt. Då kan man ju crafta massa grejer då. Så här. Förmodligen. Okej, okay, här har vi också Small progression. Burning tail strike, savage hooktooth. Hunt pass progress rewards. Mm-hmm. Nice. Hunt pass är battle passet tror jag. Ja, det lär det vara ju. Leave hunt now. Nej, men vad fett alltså. Jag tycker spelet är skitnice. Ja. Men jag tror vi får avrunda videon där faktiskt. Det tror jag också. Get the bundle med jawstank eller skäggfobi i itemshoppen. Mm-hmm. Eller hur? Skins, emotes and bla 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 bla. Sjukt. Sjukt grymt spel än så länge. Här är Battle Pass. Det ser exakt ut som i Fortnite. Ja. Men återigen riktigt ballt spel faktiskt. Oh ja. Det är det. Här vill jag spela mer. Definitivt. Om ni vill se att vi spelar detta mer, antingen på livestream eller på mer videos, så glöm inte tumma upp och glöm inte jättegärna kommentera någonting nedanför våra videos. Vi vill gärna veta vad ni tycker om det också. Om inte annat så hörs vi i nästa video. Ja. Något att tillägga? Nej. Följ våra sociala medier, Instagram till exempel, Skäggfobi och Jawstank. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej. Hej då!